Vad händer med att stå fast vid sina värderingar? Vad händer med att drivas av ett ärligt engagemang? Har drömmen om en gemensam och bättre framtid drunknat? Vad händer med människovärdet? Vad händer med rättvisan? Vad händer med strävan efter en demokrati där folket är deltagare och inte bara åskådare? Det de kallar frihet känns allt mer som ensamhet. Deras prat om anställningsbarhet stympar oss som människor. Ständigt ökade prestationskrav gör oss sjuka. De fria marknadskrafterna bryter sakta men säkert isär vårt land. Nöjesindustrin och konsumismens framfart skapar tomhet och meningslöshet. Vad händer med arbetarrörelsens strävan efter bildning och kultur? Hur kan det komma sig att det är lättare att föreställa sig mänsklighetens och till och med jordens undergång än kapitalismens undergång? Vad säger det om ett samhälle som värderar människor som spekulerar i aktier högre än oss som räddar liv? Hur kan vi känna oss så maktlösa samtidigt som vi vet att det är vårt arbete som skapat deras förmögenheter och att vi kan lägga ner vårt arbete imorgon om vi vill? Borde inte ett samhälle dömas efter hur de behandlar de som har arbetat och byggt upp det? Snällhetens tid är förbi. De som sitter vid makten vet mycket väl vad de vill. Det är dags för oss att gå samman kring det vi vill. Läget är alldeles för allvarligt för att stå ensam. Vi vill ersätta åskådardemokrati med deltagardemokrati. Vi vill ersätta marknadsvärde med människovärde. Vi vill ersätta privatiserat kaos med gemensamt ägande. Det är vi arbetare som bygger landet. Det är också våra intressen som ska styra landet. Vi har bestämt oss. Har du?